Tack. Nästa talare. Schemat är Fredrik Skott som är kulturhistoriker vid Institutet för språk och folkminnen här i Göteborg. Välkommen. Tack så mycket. Jag heter alltså Fredrik Skott och är kulturhistoriker och folklorist. Jag disputerade 2008 på en avhandling i historia om traditionsinsamling, idé och praktik. Och numera också docent i folkloristik vid Åbo Akademi. Men till vardags jobbar jag inom Institutet för språk och folkminnen. Närmare bestämt på dialekt, namn och folkminnesarkivet i Göteborg. Det är också folkminnesarkiven som kommer att stå i centrum idag för min presentation. Även om jag hoppas då att de frågorna jag tar upp också kommer att vara relevanta för andra arkiv och museer. Som anställd på ett folkminnesarkiv så arbetar jag både med dokumentation och forskning. Kunskapsspridning är en annan viktig arbetsuppgift. Men alltså håller jag regelbundet i studiebesök på arkivet. En fråga som numera nästan alltid kommer på de här studiebesöken är vad som finns på nätet. Kort sagt så uttrycker allt oftare forskare och en intresserad allmänhet önskemål att ta del av våra samlingar på nätet. Måste man verkligen besöka er för att ta del av samlingarna? Varför lägger ni inte bara ut allt på nätet? De här frågorna är befogade. Det är billigare, lättare och tidsbesparande att kunna sitta framför sin egen dator istället för att fysiskt besöka ett arkiv. Tillgängliggörandet av kulturarvet är, som flera varit inne på, också en demokratisk fråga. Det råder ju inga tvivel om att fler människor på olika delar av landet får möjlighet att ta del av våra samlingar och är fritt tillgängliga på nätet. Förmedling har också blivit ett av folkminnesarkivens viktigaste uppgifter. Institutet för språk och folkminnen, som jag då jobbar med, har som tydligt uppdrag att öka, levandegöra och sprida kunskaper och material om folkminnen i Sverige. Enligt våra institutioner ska också barn och ungdomar särskilt prioriteras. Med andra ord så är internet ett så självklart forum för kunskapsspridningen. Internet ger oss möjligheten att kunna publicera eller sprida material på ett sätt som våra företrädare bara kunde drömma om. Så frågan är inte om vi ska lägga ut något på nätet, utan vad vi ska lägga ut och hur vi ska gå tillväga. Idag är tanken att jag ska utgå från ett av mina forskningsprojekt. Till skillnad från mina tidigare arkivforskningsprojekt som rör då insamling, alltså vad som kommer in i arkiven, står här då tillgängliggörandet av samlingarna i centrum. Jag kommer att försöka lyfta fram några etiska frågor eller problem när det gäller just nätpublicering. Men också de möjligheter eller verktyg, till exempel anonymisering och urval, som jag har att hantera de här problemen. Men framförallt är tanken att jag ska anlägga en sorts kritiskt perspektiv på nätpublicering i sig. Jag kommer att argumentera för att det inte bara är ett effektivt sätt att förmedla kulturarvssamlingar, utan att vi genom den här tillgängliga på nätet också skriver historia, skapar kulturarv. Kort sagt, med inledande diskussion om att nätpubliceringen också involverar kulturarvsorganisationer som folkminnesarkiven i en sorts politisk eller ideologisk kamp om maktlegitimering och kulturellt identitetsskapande. Detta vare sig vill eller inte. Jag tänkte börja ta några teoretiska utgångspunkter. Jag betraktar alltså arkiv och museer som kulturarvsproducenter. Med andra ord menar att arkiv och museer inte bara dokumenterar, bevarar, beforskar, förmedlar, utan också bidrar till att skapa kulturarv. En utgångspunkt är alltså att all historieskrivning och allt kulturarv är konsekvenser av val. Kort sagt är det som pekas ut som kulturarv inte något som är givet. Det är inte något som är skilt från, utan snarare en sorts produkt av politiska, sociala, ideologiska intressen i samtiden. Kulturarv bör betraktas som ett politiskt begrepp, som är resultatet av ett inbegripande snarare än som en skrivning. Kulturarvet är alltså något som skapas genom en mer eller mindre medveten urvalsprocess som samhället då delvis har institutionaliserat. I det sammanhanget menar jag då att arkiv och museer är viktiga. Och när det gäller då immateriella kulturarv så spelar traditionsarkiven eller folkminnesarkiven en nyckelroll. Att alla arkiv består av urval är också något som är extra tydligt just när det gäller folkminnesarkiven, som i hög grad skapar sina egna samlingar. Inom den här frågelistan, alltså tematiska upprop och intervjuer, dokumenterar ju arkiven folklig kultur.
tog upp några exempel på vad vi har frågat om under senare tid. Det är alltså på arkivens initiativ som tidigare oformlade tankar fäst på papper som muntligt blir lite skriftligt för att sedan i samlingarna bevaras i eftervärlden och bli tillgänglig för forskning. Men arkivets målsättning har aldrig varit att dokumentera allt som kan rymmas inom begreppet folklig kultur. Istället har insamlingen hela tiden styrts av olika forskningsinriktningar som i sin tur då är en produkt av större samhälleliga strömningar. Hela tiden då så har de urvalen som har gjorts av enskilda arkivtjänstemän och forskare har med tiden då en tendens att bli till helheter. Så frågan om vad som finns i arkiven handlar inte bara om kontroll över vad som ska kommas ihåg utan också kontroll över vad som ska glömmas. Numera finns det 4 folkningsarkiv i Sverige, i Lund, Göteborg, Uppsala och Stockholm. De flesta av arkiven grundades i början av 1900-talet. Insamlingen var som intensivast under mellankrigstiden. Arkivens samlingar består av 100 000-tals, för att inte säga miljontals, upptäckningar, intervjuer, svar på frågelistor. Digitaliseringen av det här enorma materialet pågår för fullt. Digitaliseringen har 3 syften, känner ni igen. En är att säkerhetskopiera materialet. Det andra är att möjliggöra ny forskning och det tredje är att tillgängliggöra samlingar på nätet. Arkiven förväntas ju prioritera digitaliseringen och också att prioritera tillgängliggörande på nätet. Gärna så mycket material som möjligt till så många som möjligt. Samtidigt är de flesta som jobbar i folkningsarkiven nog överens om att allt inte kan eller ens bör läggas ut på nätet. Men annars vore det direkt olagligt att lägga ut upphovsrättsligt skyddat material. Och just upphovsrätt och skyddat material finns det mängder av i arkivens samlingar. Som arkiven också vår skyldighet att försöka skydda individer. Alltså inte bara de som har skickat in texterna till oss. Utan också andra personer som omnämns i berättelserna. Vi kan ta äktenskap som ett exempel. När vi samlar in berättelser om äktenskap så är det inte bara att vi ska skydda personer som har hållit i pennan. Och skickat in sin berättelse om ett äktenskap. När vi behov ska vi också skydda den andra parten i äktenskapet. Eller andra familjemedlemmar. Generellt sett så sekretessbeläggs också fler uppgifter idag än tidigare. En förklaring är också arkivens förändrade fokus. Från att arkiven tidigare har stått i centrum av kollektiva traditioner så är nu individuella erfarenhetsberättelser som försöker då dokumentera. Men även i de fall som de mer känsliga ämnen tas upp. Även av andra skäl så är det inte aktuellt att publicera allt nyare material på nätet. Sannolikt skulle det här ju medföra en sån publicering att många av de som idag bidrar med material till arkivet inte längre skulle delta i våra undersökningar. Som folkloristen Lena Marandre Eklund har tydliggjort så påverkas också levnadsberättelser i hög grad av vem de har skrivits för. Alltså olika mottagare genererar olika berättelser, både vad gäller form och innehåll. Kort sagt skulle svaren på våra frågelister säkert få en helt annan karaktär. Och de som skrev dem visste att vi kunde lägga ut dem på nätet direkt. Så att masspublicera nutida material är alltså inte aktuellt. Och tror jag inte heller något som många argumenterar för. Det är att man inte vill som jobbar på arkiven. Det är främst de äldre kulturarvssamlingarna som vi förväntas att tillgängliggöra. Och när det gäller merparten av det äldre materialet finns det inga juridiska hinder för att lägga ut det. Merparten av materialet är också digitaliserat redan. Det är inte då sagt att det är så oproblematiskt att lägga ut det här äldre materialet. Till exempel så är ett krav i de forskningsetiska riktlinjer som idag som forskare förväntas arbeta från. Att personer som svarar på våra frågelistor eller personer som blir intervjuade inte bara ska veta syften på våra undersökningar. De ska också veta vad som händer med materialet efteråt. Riktlinjerna är då som bekant inriktade mot forskning, inte mot redan arkiverat material. Men man skulle kunna fråga sig om inte de här forskningsetiska riktlinjerna också borde gälla retroaktivt. Alltså för material och forskningskaraktär som redan finns i arkivens samlingar. Och minst när det gäller folkningsarkiven. För från början så var folkningsarkiven då forskningsarkiv. Det var forskare som använde materialet, även om en och annan då skulle säga intresserade allmänhet eller lokalhistoriker emellan och tittade i arkiven. Ofta togs också hanteringen av samlingarna upp i samband med tillkomstsituationen. I samband med att enskilda personer skickar in material till arkivet. Jag tog med 2 exempel på hur de här breven kan se ut. Eller vädjanden från personer som har skickat in material. Det här är från 1920-talet. Vi kan läsa upp det här. En person skriver till arkivet. Det sägs härifrån att jag ej önskar offentliggörandet av mina berättares namn.
menar jag oftast utan att deras vetskap upptecknat deras berättelse. Och då skulle troligen bli högst misslynta om de i framtida notiser eller böcker figurerade med sina namn. Ytterligare ett av hundratals exempel. Jag har nämnt att detta meddelande är privat, men jag är inte på något villkor vill ha mitt namn nämnt i samband med uppgifter om dessa personers åtgärder. De anhöriga skulle säkert mycket illa upp om de visste att jag dragit fram denna gamla historia. Bara på arkivet i Göteborg så finns det hundratals nära vädjanden. Det är uppenbart att många av dem som skickar in material var väldigt oroliga hur det skulle hanteras i framtiden. I regel försökte arkivpersonalen lugna dem. Det är ingen fara. Ofta garanterar de också att det här materialet ska inte spridas, minst inte hur som helst. Ibland inbegrep den här luften en tidsgräns, men oftast inte. Jag tog med två exempel på det här också. En insamlingsledare, Johan Kalén, skrev på 30-talet: ingenting av arkivets material får avskrivas eller publiceras i ortslinjer. Om något eventuellt kommer att tryckas sker det i vetenskapliga arbeten. Detta är något helt annat. Ungefär detsamma påpekades gång på gång under 30, 40, 50, 60 och 70-talen. Sista statet från arkivchefen 1971. Han skrev till en kvinna: ni behöver inte vara rädd för att uppteckningarna ska komma under obehörigas ögon. Detta kommer vi att se till. Kvinnan i fråga dog 2002. Barnen som hon skriver om lever fortfarande. Önskemål och löften som gäller det här handlar om material som av en eller annan anledning uppfattas som känsligt. Självklart så borde de här löftena tidsbegränsats. Givetvis borde det här skett i samband med att man gav löftena. Men även om så inte har skett så är det ju orimligt att löftena ska gälla för alltid. Många av uppgifterna som uppfattades som känsliga på 2030-talet är då ganska triviala. Det kan höra som en person som berättar att han faktiskt inte brukar gå till kyrkan varje söndag och inte vill ha det spritt. En annan som berättar att jag tror på tomten. Samtidigt så saknas inte uppgifter med äldre samlingar som fortfarande kan sägas vara av känslig karaktär, även om det gått 50, 75 eller 100 år. Det kan röra sig om fattigaktioner, det kan röra sig om barnmisshandel, våld, mord, övergrepp, missbruk. När det gäller sådana här uppgifter då måste, som jag ser det, hänsyn tas till de här ursprungliga löftena. Så även om vi inte kan sekretessbelägga materialet är det tveksamt om vi bör publicera det, åtminstone inte hur som helst. Som tur är nu så har vi två metoder för att skydda personer som omnämns i samlingarna. Det ena är, förutom sekretessbeläggning, det ena är anonymisering och det andra urval. Båda de här metoderna är också tyvärr problematiska. Jag tänkte börja säga några ord om anonymisering som verktyg. För inom humanistisk forskning så är anonymisering ett ganska vanligt sätt att skydda personer som deltar i våra undersökningar. När det gäller publikationer så kan forskare ganska lätt stryka personuppgifter, alternativt ersätta dem med fingerade data. Vid arkiven så är den här frågan betydligt mer komplicerad. Hur ska vi anonymisera material inför en nätpublicering? Ett problem är att vi inte kan anonymisera de sidorna som innehåller känsliga uppgifter. För att undvika igenkänning, som ofta anonymiserar en persons samtliga berättelse, kan röra sig om tusentals sidor, alltså hundratals timmar av arbete. Ett annat problem är att många av de här svar- och frågeläsningarna är av essayistisk karaktär. Det är uppenbart att skribenterna har tillbringat dagar, ibland veckor, åt att formulera svaren. En del av de personer som har skrivit i arkiven har också uttalade författardrömmar. Ett inte annat, inte ovanligt motiv för att skriva till arkiven är att skriva in sig själv i historien. Alltså dokumentera sin historia, ge sina erfarenheter upp och därmed värde. Är det då rätt att ta bort namnen från uppteckningarna? Kan man fråga sig. Och vad ska i sådana fall personuppgifter ersättas med? Kanske monotoniser om kön och födelsår. Men vad säger att just de uppgifterna är de relevanta i alla sammanhang? Men det största problemet med anonymisering och nätpublicering är ju att det minskar, drastiskt minskar materialets användbarhet. Att för stora grupper av potentiella användare skulle borttagandet av personuppgifter göra materialet tämligen ointressant. Detta är inte minst för lokalhistoriska forskare, hembygdsforskare. Det är just förekomsten av personuppgifter är det som gör materialet intressant. Att uppgiften om vem som har berättat är lika intressant som berättelsen i sig. Allt känsligt material går ju inte heller att anonymisera. Jag kan nämna berättelser om präster som exempel. Idag är ju berättande om politiker
framförallt politiker som inte lever som de lär. Ett populärt berättartema. Motsvarande gäller präster i allmosamhället. I våra samlingar finns det tusentals berättelser om supande präster, kortspelande präster, otrogna präster, präster som egentligen tillbad djävulen och så vidare. I nästa fall så rör sig det här om vandringssägner. Och materialet säger ju då ganska mycket om människors relationer mellan folket och överheten, men också synen på religion. Samtidigt pekas ju enskilda präster ut i materialet. Någons farfar eller morfar. Hur ska man göra med en publicering av materialet? Att anonymisera präster verksamma i landsbygdssocknar är i varje fall allt annat än lätt. I andra fall då så är det inte ens frågan om individer utan grupper i samhället som pekas ut i materialet. I arkivsamlingen i Göteborg finns ett stort material bland om romer och resande. Det rör sig alltså inte i huvudsak om material eller intervjuer med romer och resande utan om romer och resande, alltså utifrån skildringar. I stor del skedde en insamling med hjälp av en numera ökänd frågelista från 1942. I frågelistan efterlyste arkiven berättelser om resande folkets bostäder, familjeliv, trolldom, men också om utseende och egenskaper. Som ni kan se så var frågorna ledande i allra högsta grad. De återspeglar också dåtidens majoritetssamhälles syn på resande folket. Talesättet som man ropar får man svar karaktäriserar också arkivmaterialet. Så även om undantag finns så beskrivs resande och resande folk i samlingarna alltså vanligen i negativa ordalag. I den andra gruppen som helhet som pekas ut, men ofta är det enskilda individer eller släkter. I materialet finns det gott med uppgifter som idag skulle klassificeras eller gå under lagen om hets mot folkgrupp. Hur ska man göra med upptäckningen av resande vid nätpublicering? Kan man lägga ut det materialet? Och därmed bidra till att vidareföra äldre representationer. Vilka konsekvenser kan det få i dagens Sverige? En till synes enkel lösning är ju helt enkelt att låta bli. Alltså låta bli att publicera material om resande folk, andra minoriteter eller andra former med problematiskt material. Nu knappast heller den här typen av material som människor vill att vi ska lägga ut eller som vi har tryck på så lägga ut, som vi förväntas att lägga ut på nätet. Så är då lösningen på problemet helt enkelt att inte publicera etiskt problematiskt material och istället nöja oss med att lägga ut mer oskyldigt material. Det här är en metod som många arkiv och museer redan tycks ha anammat. Det vill säga att man väljer bort de jobbiga delarna av samlingarna och istället publicerar mer harmlösa uppgifter. Personligen så ställer jag mig tveksam till en sån metod. För folkminnesarkiven beskylls redan för att försköna bilden av det förflutna. Våldsamheter och orättvisor sägs ibland vara ämnen som mer eller mindre medvetet har förbigåtts i dokumentationen av folklig kultur under 1900-talet. Flera forskare har hävdat att det här var ett medvetet val av arkiven. En sorts strategi, en del av en ideologikamp, munnen riktad mot arbetarrörelsen. Vi har sett arkiven under mellankrigstiden medveten skapade samlingar som gav bilden av ett tryckt eller äkta förflutet som därefter kunde ställas mot en upplevd, otrygg eller disharmonisk samtid. Med min avhandling, Folkets minnen, har jag försökt nyansera de här slutsatserna. Jag menar att det fanns inte en utan flera föreställningar om vad som var en ideal folkminnesuppteckning under mellankrigstid och hur den här skulle produceras. Det saknas inte heller uppgifter om ämnen som alkoholism, våld och främlingsfientlighet i traditionsarkivens samlingar. Samtidigt som är de här påpekandena viktiga, alltså att innehållet i arkiven, bilden av det förflutna, också av stor betydelse i samtiden och för framtiden. Att dokumentera, arkivera och tillgängliggöra folklig kultur var och är en metod för att skapa, vidmakthålla och förstärka gemensamma förflutenheter och identiteter. Arkivsamlingarna kan därmed också skänka legitimitet och samtidspolitiska projekt. Få uttryck det här bättre än George Orwell. Flera av er känner kanske igen citatet. I sin dystopiska framtidsskildring 1984 skriver han: den som kontrollerar det förgångna kontrollerar framtiden. Den som kontrollerar samtiden
kontrollerar det förgångna. Alltså den som kontrollerar det förgångna kontrollerar framtiden. Den som kontrollerar samtiden kontrollerar det förgångna. Morden pekar Orwell på att kontrollen över historieskrivningen också handlar om makt över vår sam och vår framtid. Den som kan skapa enighet kring sin bild av det förflutna kan också lättare skapa uppslutning inför vägval för framtiden. När det gäller arkiv så menar att det inte bara arkiveringen utan också nätpubliceringen av kulturarvssamlingar. Det perspektivet bör betraktas med form av historieskrivning. Med andra ord så behöver vi ständigt ha i åtanke att verksamheten kan få politiska implikationer i vår samtid men också för vår framtid. Vad kan konsekvenserna bli till exempel om vi publicerar samlingarna om resande folket som jag nämnde tidigare? Och vad händer om vi istället konsekvent väljer att undvika svåra ämnen med masspublicering av de äldre folkminnssamlingarna? Alltså om vi väljer att inte publicera etiskt problematiskt material. Riskerar vi då inte att måla upp bilden av ett tryggt, harmoniskt och etniskt homogent allmogssamhälle eller folkhem? Vems politiska agenda skulle vi då legitimera? Det sist tänkte jag återigen betona att huvudfrågan alltså inte är om, utan vad vi ska lägga ut på nätet och hur vi ska gå tillväga. Urval måste självklart göras och anonymisering är i detta sammanhang inte viktigt men inte oproblematiskt verktyg. Problemen som jag skisserat får inte heller bli handlingsförlamande. Hur ska vi göra då? Det var inget bra svar på egentligen. Men personligen är jag övertygad om att arkiven först och främst har mycket att vinna på att inte betrakta nätpubliceringen bara som en teknisk fråga. Utan också som en forskningsuppgift. Alltså att det inte bara ska handla om att skanna och lägga ut uppteckningar. Utan också samtidigt undersöka och förmedla kunskap om materialet och dess tillkomstprocesser. Jag tror också att man bör tillvara ta den digitala teknikens möjligheter till att omstrukturera arkivsamlingarna. Och istället för att som så ofta sker lägga fokus in på innehållet enstaka texter eller objekt skapa projektbaserade plattformar för tillgängliggörande av arkivsamlingar. Alltså nätbaserade plattformarna där inte bara uppteckningar utan också kontextuellt material tillgängliggörs. Till exempel korrespondens, fältdagböcker, frågelistorna, både samtida och nutida forskningsrapporter. Kort sagt att man på samma digitala plattform, på samma plats, inte bara synliggör vad som finns i arkivens samlingar, utan också hur materialet har tillkommit och framförallt varför. Genom att sätta fokus på insamlingsprojekten och alltså kontextualisera arkivmaterialet tror jag också att förståelsen för arkivens mer problematiska material skulle öka. Och sist men inte minst, vi som arbetar med arkiven och med att tillgängliggöra samlingarna, oavsett om vi är arkivarier, forskare eller IT-personal, måste också ständigt ha i åtanke att vi inte bara förvaltar och förmedlar information om det förgångna. Vi skriver historia, vi skapar kulturarv, till exempel genom vad vi väljer och vad vi inte väljer att lägga ut på nätet. Tack så mycket. Tack Fredrik. Äntligen kom vi till etikdiskussionen. Det var spännande. Frågor från publiken. Blev ni... Vi kom ifrån det här. Allt ska ut. Vi blev lite molokna, är det så? Nej, men det är ju... Ja, det är otroligt spännande frågor, så otroligt viktiga frågor att trycka på. Den myndigheten jag själv kommer ifrån, Världskulturmuseerna, har ju också väldigt mycket etikdiskussioner kring vårt material och hur vi ska göra. Men, jag tror att det handlar också, som flera har varit inne på, att det handlar dels om att komma ifrån det här är mitt arkivmaterial, men också att man måste vikta... behoven av att skydda de enskilda individerna med allmänhetens önskemål och rättighet att ta del av samlingarna. Att man hittar en bra balansgång. Men om du reflekterar, jag tänker på det som Björn öppnade med som handlar om att det finns ju samma problem med det analoga materialet. Alltså, det som kan gå fel om vi digitaliserar kan gå fel när vi jobbar med det analogt också. Alltså, har du funderat kring den frågeställningen? För jag tycker det är ett väldigt viktigt argument att bära med sig när vi säger nej till digitalisering. Ja, men
Hur skulle vi gjort det i det analoga om vi bearbetar materialet? Jag tror att den är det, i alla fall hos oss, så finns den här kontexten kanske på bättre sätt i de analoga samlingarna, även om vi skulle kunna bli bättre även där. På att det förmedlas en sorts bild om varför har det materialet har tillkommit. Vad är egentligen, vad folk tycker var meningen att samla in det materialet? Men man lyckas ta med sig den och ta med sig, som jag tycker också att man bör ta med sig allt kring materialet när man lägger ut på nätet, att man skapar så projektbaserade plattformar där man just inte bara lägger fokus på vad det är som har samlats in utan också på hur och framförallt varför, så tror jag man har kommit en bra bit på väg. Skulle du säga att också kanske att det skulle kunna vara en slags kompetensfråga, att vi är bra på att prata kontext och så kring det analoga och i mötet med ett forskarbesök till exempel, men att när vi sen ska komma över och göra det här digitalt och så blir vi oroliga över vem är publiken och vilka är de där ute, och att vi inte har den kompetensen? Ja, eller att man framförallt att man bör se det, man bör göra det i samarbete med arkivarier, forskare och IT-personal när man lägger ut material, tror jag. Fråga. Alltså, om vi till exempel, du säger så här att du kan inte svara på frågan. Om vi säger 50 år, jag menar, vi pratar om romerna här. Jag tror det säger mer om de människorna som ställer frågan än om romerna själva. Absolut. Då oss människor får avgöra vad som är relevant. Frågan är, varför pratar vi alltid om forskare? Vad är det som är så farligt med allmänheten? Och om 50 år skulle ett sånt material som det här romska materialet som Fredrik visade, om 50 år, vad säger inte det mer om de som upptecknar materialet än om romerna? Ja, det kanske man förmedlar den här känslan när man lägger ut materialet. Att man visar hur det har kommit till och varför och i vilket sammanhang det har kommit till. Så tror jag att man har kommit en bit på väg. Sen tror jag personligen att det är skillnad att samla in material för att publicera på nätet eller samla in material för forskningsprojekt i vissa fall. Till exempel om jag nu hade skrivit dagbok, så skulle jag kanske kunna tänka mig att en forskare som använder material till ett visst syfte skulle få läsa mina dagböcker. Men jag vet inte om jag skulle lägga ut dem på nät. Att det beror på. Precis samma som att finns en vissa fall, så tror jag att det kan vara att människor skriver olika beroende på vad man skriver för ett visst forskningsprojekt, eller man berättar olika saker för ett visst forskningsprojekt, eller om man inte vet hur materialet kommer att användas i framtiden. Tror jag. Vi stannar där, men tack så jättemycket Fredrik för ett bra, viktigt inspel. Tack så mycket.